De nominerade dyker upp. Deras antal röster. Olunga. Ja, kommer en bra bit upp där. Det fanns många att rösta på. Jesper Karlsson får en riktigt fin siffra, men ja, den var inte otippad. Alexander Isak stormar iväg till 585 röster. Det var inte mycket snack om det här, Olof. Nej, det var det ju naturligtvis inte. Att göra en sån stark säsong som 16 och fyllde 17 under säsongen och göra så många mål i en så stor klubb och jag menar avgöra derbyt mot Djurgården och liknande. Nej, det är en sensationell debut i Allsvenskan vi har sett. Och de andra hamnar lite i skuggan. Mm, så är det namnet på allas läppar, naturligtvis Alexander Isak. Och det har ju varit så att AIK har försökt skydda Alexander Isak lite grann från pressen. Det blir väldigt mycket uppmärksamhet kring honom, men det kanske är slut med det nu. Tjena Björn. Välkommen. Hur är läget? Mycket bra. Härligt. Ja. Alexander är på väg hit. Ja. Precis. Hur har du lockat hit honom? Han tror att han ska på möte och vi ska prata lite mediaträning. Vi har två projekt också som han ska genomföra under ledigheten. Ni kommer lura honom lite grann? Ja, så är det ju, för det ska han ju inte göra. Vi ska inte mediaträna honom och han ska inte vara med i några projekt. Utifrån det vi har gjort hittills, vi har haft en väldigt så där genomtänkt, stram mediestrategi. Alexander, du kommer bort här. Jag ska dit? Ja. Ja, visst. Så det är en vanlig intervju? Exakt, tänk dig som att det är en vanlig intervju. Berätta känslor direkt efter matchen. Det är mycket glada känslor. Jag måste bara avbryta. Du säger att du är glad, men Björn, ser han glad ut? Du ser inte alls glad ut. Jag är trött också. Säg det då. Exakt. Vi vinner med 3-0 borta mot Djurgården. Det är helt fantastiskt. Berätta, hur känner du? Nej, det är en galen känsla. Det är inte något jag hade räknat med, men ja, det känns jättebra. Jag har två andra grejer som jag vill visa dig. Lite grann utifrån exponering, ja, det som du har gjort lite grann av redan. Det är två nya partners till AIK egentligen. För att få balans i det här då, så har man engagerat en schackklubb. Och det gröna fältets schack. Ska jag spela schack då? Ja. Hur länge? Alltså. Det är idén. Ja, i mellandagarna. Så det blir vid några tillfällen. Man kan tycka vad man vill om sånt här. Man kan känna att, ja, vad fan. Den andra delen är egentligen en exponeringsdel som jag sa. Skrot. Det är helt korrekt. Det är utmaning. Även det, precis som mediaträning. Det är nog bra att ha någon slags fastare hand som leder en i det här. Därför tog vi in en kille som är helt okej på profilering och vad man bör göra och vad man inte bör göra. Och han som ska hjälpa dig lite i det här är Jesper Husfeldt. Mm. Tjena Alexander. Tjena. Jag ska inte hjälpa dig. Jag är här för att dela ut ett pris. Allsvenskans stora pris om årets nykomling. Okej. Okay. Grattis. Tack så mycket. Det var en hel tur. Tack så mycket. Bra jobbat. Jag vart såhär, vad fan är det som händer? Alltså, jag fattar ingenting. Såg du fram emot schacken mellan dagarna? Nej, alltså fy fan. Alexander Isak, årets nykomling. Det börjar bli en vana. Grattis. Tack så mycket. Lyckligt jobbat. Gick du på den hela vägen? Ja, faktiskt. Jag tänkte väl att jag var på ett vanligt möte med Björn. Så jag tänkte, ja, jag säger bara ja, men det här kommer jag inte dyka upp på, tänkte jag. Du sjönk längre och längre ner. Ja. Är han sådär, Westerström? Han bara går in och berättar hur det ska vara? Jag har varit lite chockad. Det var såhär, om jag sa lite grejer. Han bara, nej, du ska inte säga sådär. Jag bara, okej. Mediaträning i slutet av säsongen. Okej, kör.
Men ja, jag blev helt lurad faktiskt. Mm. Och så blev det då priset som årets nykomling. Hade du väntat dig det? Inte i början av säsongen. Absolut inte, men nu på slutet så har jag inte väntat mig det, men jag kanske har tänkt att den kanske hade kommit. Just att det har gått så pass bra som det har gjort här. När du får det flytet som dyker upp här, vi ser det blir väldigt många mål andra halvan utav säsongen också. Vad kände du där då? Nu är jag etablerad, nu är jag här. Ja, det är klart man lär sig mer under året och jag känner mig trygg. Jag känner mig mycket tryggare i slutet än i början. Trots att det var tryggt hela året, men ja, ju mer trygg jag varit så gick det bättre och bättre. Anders? Ja. Och du ska plocka ut grejer på Alexander Isak. Det är väl kul att kolla sådana bilder, va? Ja, det är det verkligen. Det är ju, du pratar mycket om lugnet. Kylan är ju det jag är absolut mest imponerad av. Som 16-åring kom in i en sån klubb som AIK, och du var inne på det, Olof. Det är press, det är tryck, men det känns som att du inte har haft några nerver alls. Det har varit iskall och kylig och i varenda match egentligen imponerat och tagit kliv hela tiden. Tekniken, lugnet framförallt det här. Alltså, jag vet ju hur det är att spela en del stora matcher och det är klart man är nervös. Och den här gillar jag riktigt. Du får en tuff smäll här mot Göteborg i den bilden. Viker inte, gnäller inte, bara ner med bollen och sätter igång. Det är bra signaler till unga och det är bra huvud, verkligen. Känner du det, att lugnet är en tillgång för dig? Ja, självklart. Det är väl från person till person. För mig funkar det bra att vara lugn. Det är väl, ja, för vissa är det kanske bättre att vara kaxig eller hur man nu är. Men jag tycker att det har funkat bra för mig att vara mig själv. Men blir du inte nervös ibland inför matchen? Ja, det är klart. Jag har ju nerver. Jag har. Var då? Det syns ju. Nej, men det släpper oftast när domaren blåser igång matchen. Så det, ja, jag har inte känt så jävla mycket det här året. Det är många som vill se dig i A-landslaget. Ser du själv att inte steget upp är så långt? Alltså det, jag tänker väl mest på att göra mitt bästa där jag är. Och sen om det händer om ett år eller om två år eller vad som, det får vi se. Du säger när det händer, inte om det händer. Ja, jag hoppas ju på att det händer. Sen, ja. När det händer. Okej, gott så. Grattis säger vi igen. Årets nykomling Alexander Isak.